Okej, nu kommer det att bli en språkförbistring här. För att på datan står det jubel med klingande. Men jag har kollat upp att de är fransmän. Jubel. Jubel med klingond. Eller? Ja, skitsnyggt ju. Ska vi köra på det? Jubel, klingond. Ja, så, The Star Trek remix. Ja, jag vet inte. Jättestressigt med det där franska inslaget. Är vi klara för föreläsning? Ja, det är nervigt naturligtvis. Men du, vänta ska du se. Vänta ska du se här något som kommer att göra det bättre. Det är Jean-Claude Van Damme, alltså JC, VD. Boom! Som... Vad lätt distraherad. Är det här? Ja, det är den. Ja, just det. Berätta om JCVD. JCVD, The Muscles from Brussels, föddes 1960 i en liten jävla dretby i Belgien. Berchem Saint-Agathe. Trebien. Bra. Hans mamma heter Eliada och hans far heter Eugène Van Varenberg. Ja, så han heter Jean-Claude Camille François Van Varenberg. Inte alltså Van Damme. Han döptes inte till det. Nej, vi är med. Vi hör vad du säger. Och med det långa namnet förstår vi att det inte funkade så bra i Hollywood. Ja, han började sparka på folk när han var 11. Okej, ja. Och gick med i någon sån här klubb för karate. Jag körde Shotokan karate. Vadå? Shotokan. Fullkontaktskarate. Ja, exakt. Shotokan. Oj, vad du kan. Du kanske skulle ha hållit i den här föreläsningen. Men det är det som gör det här till en utmaning. Ja, men du kan det här för du också har själv varit på med karate. Yes. Hur skiljer sig den här Shotokan-karaten då från vanlig? Den är stelare och... eller vanlig. Det finns ju... Jag tror att det är 5 olika familjer inom karaten. Ja, men du vet vad jag menar. Ja, men... Fortsätt. Ja, men det är Shotokan. Det är typ halv... Och han började tävla i det här när han var 15. I den kraten. Shotokan. Vart kommer dansen in också? Dansen, nu ska du få se. För han inte bara tävlade i det där, utan han började även bygga sin kroppshydda. Mm. Och sen började han dansa ballett faktiskt när han var 16. Mm. Varför och det då? Höll han på med i 5 år. Så här säger Van Damme att... det är en konst, men det är också en av de svåraste sporterna. Om du överlever en balletträning, då kan du fan mig överleva vilken träning som helst. Oj, tufft. Jag kan fan tro på det. Va? Jag tror honom. Mm-hmm. Ja, nej, men det är sant. Alltså. Han har på med detta i 5 år, sen slutar han. Ja. Ja. För min roundhouse blir inte snyggare än det här alltså. Ja, och sen började han... Ja, han har gjort massa filmer och sånt där. Vilken var hans första film? Då spelar han en homosexuell karatekille. Jaha. I Monica Forever. Ja, coolt. Mm. Det står i alla fall role, gay karate man. Men var det här då i Belgien han gjorde sin första film? Det vet jag inte. Nej, han och hans kompis flyttade iväg till USA. Oh. 1982 för att hoppas, för de skulle bli filmstjärnor. De fick någon sån här biroller i Breaking. Mm-hmm. Båda två. Mm. Och han har också haft mycket små roller där han inte har pratat. Han har burit polioskadade presidenter ur poler. Jaha. Polioskadade presidenter ur poler? Ja, exakt. Och så var det en väldigt specifik audition. Franklin D. Roosevelt var ju polioskadad. Okej, ja. Och han badade till en pool. Hämta Jean-Claude för att bära mig. I want the muscles from Brussels. I miniserien War and Remembrance. Ja. Mm-hmm. Sen började det ju liksom han fick lite, hade lite kuriosa. Han spelade Predatorn i Predator första med Arnold Schwarzenegger. Det är jättebra kodjo, tack. Varsågod. Nej, men det är ju faktiskt helt fantastiskt. Det hade inte jag kunnat läsa mig till. Men det är ju filmer hit, filmer dit. Det är ju spännande är ju att han 1900 ska jag ta om den, tycker jag. Att han 1900 att han under 1990
96. 96 så la JCVD ut 80 000 kronor i veckan på kokain. Oj, wow. Oj, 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 oj. Ja. Han var ju kolatorsk, säger man väl, va? Han var ju kolatorsk. Ja. Ni förklarar väldigt mycket av hans mimik under de här filmerna som gjorde under den perioden. Ja. Han är alltid alltså såhär... Nej, vad läskigt. Usch. Ja. Jag lägger upp på vårt Instagram. Vem den face. Men och han försökte få hjälp för detta. Han kom in på något hem, men han skulle vara där en månad, men han stack efter en vecka. Ja, det var han måste gå och hämta mer ladd. I'm just gonna go get some more cocaine. Ni har ingen team här. All these junkies are no dope. This is an outrage. I have a written complaint. Somebody bring down the manager. Suggestions from Jean-Claude. More coke. Have you thought about home here? Deliveries? Men okej, men hur tog han sig ur från sitt missbruk? Gick det bra för honom till slut? Han var med i någon film som heter Knockoff 1998, och efter den så fick han en diagnos. Han är bipolär. Jaha. Rapid cycling bipolar disorder. Oj. Så det är som att vara bipolär fast han är bipolär på koks. Han blev självmordsbenägen faktiskt. Oj. Och då började han att behandlas med någon sodiumvalproat. Mm. Ja. Nu verkar han må bra i alla fall. Ja, okej. Okay. Alltså, jag måste har du sett någon film med Vendel? Bloodsport, Kickboxer, Universal Soldier. Jag minns att han var med i Vänner och spelade sig själv. Ja. Mm. Men alltså, jag är lite kurios också om Jean-Claude, var ju att han efter Time Cop där dog en efter Time Cop, som var hans sista alltså stor film som blev alltså en generell flop. Han skulle göra den filmen, och då tror jag att det var Miramount eller Universal, någon av de här stora filmbolagen kom och sa: "Hej Jean-Claude, du är jättestor kampsportstjärna, vi vill skriva kontrakt med dig på 3 filmer där du kommer få 35 miljoner dollar." Fast det var på peaken utav sin karriär. Och då sa han så här: "Nej, men Jean-Claude Van Damme does not need that money. He's fat." Uff, Jean-Claude Van Damme. Uff, he can do it all by himself. You feel me? Och gjorde Time Cop, som blev en monumental flop, och det var det som gjorde som var början hans på slutet. Men jag ser däremot måste säga, han är ju med i Expendables 2. Men jag såg sen när de hade så här presskonferens på Comic-Con, och då hade de alla skådespelarna med. Ni vet vilken Expendables film. Så de höll på för med alla de här gamla actionhjältarna. Sylvester Stallone och Jean-Claude Van Damme och Chuck Norris. Massa killar i muskler och jättemycket automatvapen. Jason Statham. Jag har inte sett den, men den verkar inte så jätte... Den är så dålig att den blir briljant. Faktiskt, den var... Men då säger Sylvester en grej på den presskonferensen, för de förklarar dem bara: "Men hur kommer det sig att ni tog Jean-Claude Van Damme? För han spelar ju boven i den filmen." Och Sylvester sa en grej som faktiskt stämmer. Han bara: "Grejen är, eftersom typ såhär, The Expendables, vi är värsta elittruppen och det är där de största och de starkaste, och han bara, vi behövde hitta någon som är till psykopat för att tittarna ska kolla på det. Ja, men han skulle kunna ta alla de här på en och samma gång." Och då var de såhär: "Jean-Claude Van Damme." Oj, vilken fin komplimang ändå till honom på något sätt. Han gjorde faktiskt det. Alltså, när jag såg filmen, när man ser Jean-Claude, var det såhär: "Ja, om det är någon som skulle kunna ta The Expendables." Asså. Han och hans ladd. Ja. Jean-Claude and the Grand Man. Coke. You give me that grand, I'ma take all of y'all out. Men han har ju fått extremt, han har ju varit nominerad. Den första nomineringen han fick, det var för filmen Bloodsport. Ja, då fick han en nominering till Worst New Star. Sen har han varit nominerad till Most Desirable Male 2-3 gånger för Hard Target, Double Impact, Nowhere to Run. Best Action Sequence i Hard Target och Best Horrorfilm i Hard Target. Alltså, Hard Target finns det en scen som jag aldrig glömmer, och det är faktiskt sista scenen. Och det är för att han tar en handgranat, lägger den i byxan. Ja, spoiler. Ja, men om du inte har sett den här filmen, den är från typ så här 1974. Garden, jag skyller själv. Men det är i alla fall den här: Schmack, ta handgranaten, stoppa den innanför byxan, kolla på honom, posa, flexen, roundhouse i huvudet, och sen explodera killen. Fantastiskt. Ja, men är som bäst. Jag måste bara göra ett revidera. Den han har vunnit är Worst Screen Couple med Dennis Rodman. Det är det enda priset han vunnit. Ja, filmen var också bra. Jag har sett varenda film av honom. Alltså, Van Damme då, det var...
Roundhouse. Ja. Jag måste också säga att det var inte JCVD som spelade Predator, utan det var Andreas hört av sig till mig via Twitter och säger att jag har fel, och det kan jag stå för. Ja, ja, ja. Han provfilmade för rollen men fick den inte. För håller du på att sprida lögner? Mitt i föreläsningen. Ja, sorry. Det är jättefel. Sorry. Har vi fått med allting som du hade övat in? Ja, det finns ju extremt, det finns också extremt mycket liksom tydliga resultat från alla matcher han någonsin gått i kickboxing och karate och så. Ja, men det behöver vi inte rabbla. Nej. Vi hoppar det. Vi gör det. Bra jobbat. Det är någon som har förslaget att vi kanske borde ha någon som gäst. Ja, visst, varför inte? Jag är det okej, Charlotte? Hon lyssnar inte ens på oss. Lily Allen med Hard Out Here i morgonpasset i P3. 8:08 är klockan den här fredagen, där Hanna drar gamla trådar ur håret. Jag dricker mycket julmust. Guilty as charged. Yes. Jo då. Like Jean-Claude Van Damme on the Pound of Coke. Det har framgått, tror jag, för alla som lyssnar. Vi har druckit mycket julmust den här morgonen. Och det ingår liksom i dagens... Det är så gott. Det måste man ha till julsmörgåstårta. Ja, det måste man ha. Har du smakat på smörgåstårtan, Alfred? Nej. Varför det? Det är lugnt. Jag käkade frukost innan jag kom. Jaha. Men du åt du smörgåstårta? När ska du få en julsmörgåstårta nästa gång? Kanske aldrig, det vet man inte. Fast den innehåller ju en massa grejer som man inte försäkrar. När den är mer halalanpassad.
Alltså. Okay. Men jag har gjort jag en vegetarisk förslaget. Också. Jag behöver något som har haft en själ. Förlåt, en kräsen äter. Oh, verkligen. Gud vad jobbig att laga mat till. Egentligen ganska simpelt, så länge det är friterat. Åh, friterat smörgås. Everybody loves fried food. Jaha, det stämmer ju faktiskt. Utom modeller. Men de älskar ju det också. Det är bara det att de erkänner det. Precis, det är klart att de älskar det säkert mest av alla, skulle jag ju tippa. Ja, men jag har kompisar som när de har ätit nyttigt så här en längre tid, då vill de bara ha nyttiga saker. Alltså, ju mer nyttigt man äter, ja, desto mer sugen blir man på nyttigt. Men så är det ju lite. Då vill man inte ha liksom... Då blir det jättejobbigt att äta något med majonnäs för att man har varit nyttig jättelänge. Alltså jag har ju varit nyttig jättelänge och fick den här fettbomben i min mage, och ja, det kändes så jävla bra alltså. För jag måste säga att jag tänkte att Kodjo kommer inte att smaka, för du är ju lite så här, ja, det är fint med att ta min gröt, för du är inne i någon slags period där du håller på och äter extremt hälsosamt. Gör du 100 armhävningar? Nej, jag ska, det är ju det som är målet. För Musikhjälpen. För att du vill vara snygg? Ja, mest det. Fett. Mest det. Jag vill bli objektifierad. Men, nej, men, alltså, men du smakade, vad ja, men jag kom ju in och såg den här kulinariska underverk och kände, det här måste direkt in i min mun. Alltså, you don't pass go, bara in i munnen. Men vet du, gjorde inte du för... Hade inte du någon period då du bara käkade vegetariskt? Jag får inte vara... Jo, det var också här. En vecka käkade vegetariskt. Men det var en vecka som du tyckte var fruktansvärd. Det var ju knappt att du klarade det. Det var hemskt. Det har aldrig varit så när jag blir knäckt i mitt liv, alltså. Men för det finns ju nästan ingen som älskar kött så mycket som du gör. Jag har aldrig träffat någon, tror jag, som alltså Kodjo är ju den enda jag känner som tittar på en kossa och blir sugen på, alltså blir hungrig. Alltså, det är ingen annan som tänker så. Alla andra bara, åh vad söta de är i ansiktet. Kodjo bara, mat. Det är jättekonstigt. Jag bara, det är sjukt. Yes, they got your tongue, I'll be eating that soon enough. Det är så jävla. Du är världens största köttälskare. Ja, men min mamma säger också att så här, det är, alltså, hon tycker nästan att det är obehagligt. Men att min morfar var exakt likadan. Han var också så här en köttfetischist. Ja. I alla dess former. Det är kort, stekt, grillat, malet, mulet. Så det var en jobbig uppoffring till den när du skulle vara vegetarian i en vecka. Ja, alltså lika jobbigt som det var att vänta på att få äta smörgåstårtan. Det är ungefär som att du skulle behöva vänta på smörgåstårtan i en vecka. Ja, okej. Ja. Nej, ja. Han har varit arg bara om tanken. Alltså. Alltså, varför ska du provocera mig för? Jag tänkte ta upp en liten grej som jag hittade. Så här, nytt forskarrön. Mm. Har ni någonsin drömt om att byta ögonfärg? No. Ja, det har jag tänkt på att jag skulle vilja göra. Ja, jag har ju tänkt att jag skulle se supersexy ut med ett par isblå som en Siberian Husky typ. Men är ju bara nyfiken på hur man skulle se ut med så här blå ögon eller gröna. Nu går det. På en halvtimme så kan du byta ögonfärg. Och den första som har gjort det är Shizu i Japan. Menar du på riktigt? Inte på med lins? På riktigt. Nej, utan, jo, men de stoppar in en grej så här. Kirurgen tar ett 2,8 mm stort snitt i hornhinnan, pressar in en ihopvikt implantat och vips, så har du ny ögonfärg. Åh. Fortare än så. Nej, för fan vad ledsen. Det känns så... Alltså jag vet inte, jag skulle riskera mina ögon bara för att få testa en annan eller färg. Hur? Dels att de ska skära i ögat känns så äckligt. Och dels det här, tänk om man inte ser klok ut då med den nya färgen. Jag vill ha tillbaka min gamla. Men då är det bara byta tillbaka. Är det? Okay. Ja, det antar jag. Att så här, det måste väl kunna byta. Alltså, jag bor på linser, så här, för innan du går för det all in. Tekniken föddes ju från, det finns ju något som heter... Ja, men när man får olika färgade ögon. När man har en av varje? Mm. Men menar du att vad det heter? Ja, jag vet inte. Det heter någonting. Ja, sak samma. Bla, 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 bla. Jo, heterokromi. Ja, just det. Heterokromi. Det är säga just det, som du hade det ordet i ditt huvud. Vad sa du? Just det, heterokromi. Ja, men det började så att man, för jag vet inte om man får komplex om man har olika färgade ögon. Jag tycker ändå att det är rätt coolt. Ja, det är ju ascoolt. Superhäftigt, men det var så de började ta fram metoden och nu finns den där. Ja, för annars känns det som att det finns ju färgade linser. Gud, köp ett par sådana om du vill ha lila ögon. Men det tar inte mer än en halvtimme och jag har ju gjort en sån här ögonoperation. Och man får ju lugnande, så då går det ju jättebra när du känner lukten av brinnande ögonglob och inte, men vänta, det är ju min ögonglob som brinner. Usch, vad vidrigt. Nästa steg för dig, blå ögonglob som brinner. I've never seen a diamond in the...
Lord med Royals. Nu är det dags för Petra Nyheter igen här. Klockan slår 9 strax. Simon? Jag är här. Ja, det var bra det, för det är din tur. Ja, och det ska bland annat handla om ett hotell som tvingas att sätta upp bravarnare trots att det är byggt av is och snö. Här är Petra Nyheter klockan 9. Petra. Och vi börjar med att Sverige snart får sin första bitcoin-bankomat. Den ska stå i Stockholm och växlar alltså vanliga kronor till internetvalutan bitcoin. Och det är 19-årig Ludvig Öberg som ser till att få hit automaten. Just nu är det ganska svårt att få tag på bitcoins. Och då kan ju just en bitcoin-automat vara någonting som kan hjälpa till med det. Bitcoin är internetpengar. Med bitcoin kan man flytta pengar över nätet nästan kostnadsfritt. Ludvig Öberg, som är 19 idag, har intresserat sig för bitcoin sedan han var 17 år. För en tid sedan bestämde han sig för att köpa in den första bitcoin-bankomaten till Sverige. Han stoppar in kontanter och får i gengäld elektroniska bitcoin noterade på sin mobiltelefon. Bankomaten i gallerian i centrala Stockholm blir den första i Sverige och kanske i Europa. Det beror lite på hur snabbt tillverkaren Lamassu i USA hinner leverera till andra länder. Och det berättade Jonas Fredén. Tiotusentals familjer i Grekland kan tvingas lämna sina hem. Det är euroländerna som kräver att Grekland ska spara mer innan de kan få mer hjälp med ekonomin. Och det här gör att de som ligger efter med lånen på sina hus kommer kanske kunna vräkas. Något som egentligen är olagligt i Grekland. Idag har det gått en vecka sedan tyfonen drog in över Filippinerna. Omvärldens hjälp är på plats och det kommer mer hela tiden. Men vår korrespondent i stan Tacloban rapporterar att det blir allt svårare att identifiera de döda. Många kroppar ligger fortfarande utomhus längs gatorna och lockar bland annat till sig hungriga djur. Skogsskövlingen i brasilianska Amazonas har ökat med nästan en tredjedel det senaste året. Och nu vill miljöministern ha ett krismöte. Nästan varje vecka har brasiliansk TV nyheter om skogsskövling i Amazonas. Överlag har den illegala avverkningen i Brasiliens regnskog ökat med 28% det senaste året. Det berättade miljöminister Isabella Teixeira på en presskonferens igår. Brasilien har sedan några år lyckats hejda avskogningen, så de senaste siffrorna är dystra. Och det är sojabönderna som ligger bakom skövlingen, sa miljöministern, som nu kallar till ett särskilt krismöte med ansvariga i bland annat delstaterna Mato Grosso och Pará. Lotten Collin i Rio de Janeiro. Fler än hälften av de som är beroende av alkohol, 250 000 personer i Sverige, behöver inte sluta dricka. Istället så kan de lära sig att dricka lagom mycket, visar ny forskning. Sven Andreasson, som är professor i socialmedicin, säger att det är något som många faktiskt klarar av. När man gör studier och följer upp de här grupperna över tid så är det många som klarar det. Och vi säger att åtminstone hälften klarar det, som har det här mer måttligt utvecklade beroendet. Ett hotell som är gjort av is och snö. Ja, man tänker inte att brandrisken är så stor där. Men det spelar ingen roll. Nu måste ishotellet i Jukkasjärvi sätta upp brandvarnare ändå. Och även om risken att hotellet börjar brinna inte är så stor, så finns det ändå får och renpälsar i hotellet. Och de kan ju faktiskt brinna. Det ser ut att bli en molnig dag i Götaland, förutom i öst där solen kan titta fram. Det blir grått i Svealand också och Dalafjällen kan räkna med snö i eftermiddag och regn i öster ikväll. I Norrland så rör sig snömoln in över fjällen som drar vidare österut i eftermiddag och övergår till regn i södra Norrland. Och SMHI har satt ut en klass 1-varning för hård vind i fjällen från Härjedalsfjällen och norrut. Mellan 5 och 10 grader i södra Sverige och omkring några minusgrader längst upp i norr. Petra Nyheter är tillbaka igen klockan 10. Nu fortsätter morgonpasset i en timme till. Morgonpasset i P3.